Min fru brukar, när hon vill liksom skratta åt mig lite grann, inte med utan åt mig, då frågar hon: Felix, hur tyckte du det var på förlossningen av Melissa till exempel? Ja, det var, jag tycker det var bra, och jag har ingen koll. Jag blandar ihop alla förlossningar med varandra, så att jag kommer faktiskt inte ihåg någon specifik förlossning. Men jag har ju ett väldigt bra gruppminne av så att säga, att vara i en förlossningssituation. Det, vad du ser negativ, du tittar på mig väldigt surt. Ja, men det... Ja, har du varit med på någon annans förlossning? Nej, det har jag inte. Det är en lek, alltså. Nej, det kan jag verkligen inte tänka mig. Käften, va? Nej, men... Nej, men... Nej, men...